Hej och välkomna till NTD Nyheter. Jag heter Cecilia Samuelsson. Här är våra rubriker. Två höga chefer på USA:s läkemedelsmyndighet FDA:s vaccinenhet avgår. Tusentals barnläkare och vårdpersonal stämmer Biden-administrationen. Kapitoliumpolisen som dödade Ashley Babbitt går ut offentligt. Oron ökar för att afghaner kan fly i åratal. Två chefer på USA:s läkemedelsmyndighet FDA:s centrum för forskning och utvärdering av vacciner, OVRR, lämnar myndigheten inom de närmsta månaderna. Detta inträffar en dryg vecka efter att FDA godkände Pfizer-vaccinet och då påfyllnadsdoser av vaccinering för barn fortfarande är under granskning. Chefen för FDA:s centrum för forskning och utvärdering av vacciner, OVRR, Dr. Marion Gruber och hennes ställföreträdare Dr. Philip Kraus lämnar USA:s läkemedelsmyndighet FDA. Myndigheten bekräftade deras avgång på tisdagen efter att BioCentury avslöjat nyheten. Deras beslut om att avgå kommer vid en väldigt kritisk tidpunkt eftersom de är inblandade i granskningen av påfyllnadsdoser och vaccin för barn. Gruber, som har arbetat på FDA i 32 år, var en av de två FDA-tjänstemän som undertecknade myndighetens godkännande brev för Pfizer-vaccinet i förra veckan. Enligt ett PM från Peter Marks, chef för FDA:s centrum för utvärdering och forskning av biologiska läkemedel, CBER, planerar Gruber att gå i pension den 31 oktober och Kraus planerar att lämna FDA i november. I PM:et angavs ingen anledning till varför de avgår. Enligt Endpoint News berättar en tidigare ledande FDA-chef för tidningen att det avgår eftersom de är frustrerade över den nationella folkhälsomyndigheten CDC blandar sig i beslut som de anser upp till FDA att fatta, och droppen kom när Vita huset förbisåg myndigheten gällande påfyllnadsdoser. En reporter frågade Vita husets covid-samordnare Jeff Zients om dessa uppgifter under en presskonferens och om han är orolig för att uppsägningarna kommer påverka förtroendet för FDA och dess förmåga att granska vacciner. FDA has strong leadership in Dr. Woodcock and Dr. Peter Marks at the Center for Biologics Evaluation and Research, and their critical work continues as we work to get safe and effective vaccines to the American people. När det gäller påfyllnadsdoser sa Science att de gjorde tillkännagivande tidigt så att det ska finnas tillräckligt med tid att förbereda sig och vara transparenta. Dr. Marks kommer att fungera som tillförordnande chef på OVRR medan FDA letar efter en ersättare som kan leda avdelningen. Tusentals barnläkare och vårdpersonal stämmer Biden-administrationen. De ifrågasätter ett mandat som de säger skulle tvinga sjukvårdspersonal att utföra vård och kirurgi till könskorrigeringar trots att de har invändningar. Två läkarförbund som representerar 3000 läkare och sjukvårdspersonal lämnade tillsammans med en medicinsk läkare in en stämning mot USA:s hälso- och socialdepartement över ett mandat från Biden-administrationen den 26 augusti. Stämningsansökan inlämnad i federal domstol av Alliance Defending Freedom, ADF, ifrågasätter om den federala regeringen kan tvinga läkare att utföra könskorrigeringar, inklusive operationer, oavsett läkarnas invändningar. Under sin första dag som president undertecknade president Joe Biden en exekutiv order som vidgar könsdiskrimineringen till att omfatta könsidentitet. ADF sa i ett uttalande, det har visat sig att Biden-administrationens radikala omtolkning av lagen också påverkar Affordable Care Act. Det innebär att läkare kan tvingas agera mot sitt medicinska omdöme, religiösa övertygelser och samvete när det gäller att utföra kontroversiella och ofta medicinskt farliga könskorrigeringar på alla patienter, inklusive barn. Uttalandet fortsatte med att säga att under detta mandat kunde läkare straffas med enorma ekonomiska påföljder, förlora federal finansiering och till och med förlora sin läkarlegitimation. Läkaren Michael Parker, ordförande för Katolska läkarförbundet, sa i ett uttalande:
Det här mandatet äventyrar inte bara våra patienters hälsa och säkerhet, utan det innebär i själva verket också att vårdgivare ger upp sin grundläggande rätt till samvetsfrihet. Detta skapar ett farligt prejudikat med oöverskådliga konsekvenser för medicinsk utövning. Läkare Parker sa också att biologisk identitet måste förbli grunden för behandling av patienter. Kapitoliumpolisen som dödade Ashley Babbitt har gått ut offentligt med vad som hände. Myndigheten säger att det undanhöll hans identitet med hänsyn till hans säkerhet. Polisen som sköt och dödade Ashley Babbitt i Kapitolium den 6 januari heter löjtnant Michael Byrd. Han avslöjade sin identitet under en intervju med NBC News. Byrd berättade för reporten att han är orolig över att träda fram. That is a very vital point and it's something that is frightening. I believe I showed the utmost courage on January 6 and it's time for me to do that now. Under attacken sa Byrd att han fick information om att poliser övermannades, att demonstranterna tog sig igenom avspärrningarna och även att skott avlossats. Den sista uppgiften visade sig senare vara falsk. Ashley Babbitt försökte ta sig in genom en trasig dörr som poliserna barrikaderat när hon blev skjuten. Andra sågs när de slog in dörren för att försöka ta sig in. Byrd säger: "She was posing a threat to United States House of Representatives." Familjen Babbitts advokat sa i uttalandet: "Hon skulle aldrig ha lyckats ta sig till plenisalen och polisen hade ingen anledning att tro det heller. Att döda henne genom att skjuta henne på nära håll var väldigt onödigt." Men familjen Babbitts advokat sa tidigare i månaden till Real Clear Investigations att de lämnat in en stämningsansökan mot löjtnanten för att ha begått tjänstefel under dödsskjutningen. R. Kellys rättegång började den 19 augusti med att en federal åklagare kallade R&B-stjärnan för ett rovdjur som krävde fullständig lojalitet från åtskilliga kvinnor och minderåriga flickor. Under 2 decennier sökte han upp dem för sexuella ändamål och använde sig av utpressning. Biträdande åklagaren Maria Melendez berättade för en jury på 7 män och 5 kvinnor i en federal domstol i Brooklyn att Kelly använde citat lögner, manipulation, hot och fysiska övergrepp för att styra sina offer och filmade ofta deras sexuella möten. Melendez sa att Kelly tvingade sina offer att be om lov innan de gjorde någonting, även om de bara behövde gå på toaletten, och utövade utpressning genom att hota dem med att publicera självanklagelsebrev som han tvingat dem att skriva om de flydde. Kelly, som är 3-faldig Grammy-vinnare med låtar som I Believe I Can Fly och Bump and Grind, förklarar sig oskyldig på alla 9 åtalspunkter som också inkluderar anklagelser om mutbrott och utpressning. Han nekar bestämt till alla anklagelser. Advokat Gloria Allred sa till reporterna att hon representerar 3 av de påstådda offren. All I can say is that I'm very confident that the court will afford a fair trial both to Mr. Kelly and also to the persons who allegedly are victims. Decide to have this for Mr. Kelly to have his day in court. Kellys juridiska team har framställt målsägarna som missnöjda groupies som ville vara med honom men sedan ändrade sina berättelser. Fallet är en kulmen på år av misstankar och anklagelser mot Kelly. Flera av dem diskuterades i dokumentären Surviving R. Kelly från 2019. Kelly har suttit i fängelse i mer än 2 år och riskerar att få tillbringa decennier i fängelse om han döms. Även om han frikänns står han fortfarande inför sexrelaterade anklagelser i Illinois och Minnesota, där han också nekat till brott. En ny studie säger att solen kan vara orsaken till den globala uppvärmningen och inte växthusgaser. Den säger också att FNs senaste klimatrapport innehåller partiskhet. Det kan vara solen och inte CO2 eller metan som är den främsta orsaken till den globala uppvärmningen under de senaste decennierna. Detta är slutsatsen i en ny studie, vilken motsäger FNs klimatpanels IPCCs inställning i frågan. En av författarna till rapporten hävdar att FNs klimatpanel IPCC verkar vara selektiva när det gäller citering av vetenskapliga artiklar. When our work agrees with their narrative, we get cited.
Connolly säger att hans arbete inte alltid beaktas av IPCC. Samtidigt har dock vissa författare inom IPCC bekräftat hans arbete genom att själva citera honom. When it disagrees with the narrative, they either don't cite us or they cite us in a way that makes it sound like they agree, but we agree with them. Den nya studien kommer direkt efter att FN:s klimatpanel IPCC kommit ut med en ny rapport som hävdar att människorna orsakat aldrig tidigare skådade och oåterkalleliga klimatförändringar. Men Connollys team, bestående av nästan 2 dussin forskare runt om i världen, säger att solen kan vara den viktigaste faktorn till den globala uppvärmningen. Den säger också att andra studier inte i tillräcklig utsträckning beaktat solenergins roll i sina förklaringar av de ökade temperaturerna. Connolly säger att hans rapport började med att identifiera vilka områden det råder vetenskaplig oenighet inom och undersökte dessa områden, vilket skiljer sig från FNs strategi. The UN IPCC's approach is to try and form a scientific consensus. They're taking a different approach. They want to identify a common narrative that they can then say this is what everybody agrees. Ekonomier runt om i världen investerar biljontals dollar i grön teknik, pådrivna av FNs vetenskapliga konsensus om att klimatförändringarna främst påverkas av människan. Den instabila situationen i Afghanistan kan leda till att människor flyr landet under många år framöver. Det menar vissa historieprofessorer baserat på vad som hände i Vietnam, då ungefär 1,5 miljon vietnameser lämnade landet under de 20 år som följde efter Vietnamkriget. Många afghaner är fortfarande rädda för talibanerna och de fruktar att landet kan bli ännu mer instabilt. Samtidigt rapporteras det om mord och andra övergrepp under talibanernas kontroll. Detta trots att den militanta gruppen har gett löften om säkerhet och fred. Omkring 80 000 afghaner och utländska medborgare evakuerades nyligen, men Michael Allen, docent vid Northwestern University, tror att folk kommer fly landet under många år framöver. This is not going to end, in fact, when the United States leaves Afghanistan. There's going to be, and there already are, in fact, millions of Afghan refugees in need of resettlement. USA:s utrikesdepartement säger att omkring 100 länder har uppgett att talibanerna försäkrat dem om att personer som har dokument fortfarande kan lämna landet. En docent i USA:s historia säger att amerikanerna nu är mer öppna för att ta emot flyktingar än det var när Vietnamkriget tog slut. There was a famous Gallup poll that appeared in May 1975 saying that 54% of Americans opposed their entry and only 36% supported. So that's an improvement from what Vietnamese had to deal with. Republikanernas kongressledamot Mike Waltz säger dessutom att tillbakadragandet signalerar att terroristerna har vunnit. Han säger att Al-Qaidas extremistiska nätverk använder Afghanistan för att planera attacker mot USA nu när talibanerna kontrollerar landet. Al-Qaida fully intends to regroup and to attack the West again. And now they have an entire country to deal with and an arsenal of American weaponry to do it with. So what has me so upset isn't whether the sacrifice was in vain. It was not. America was kept safe. What has me so upset are future attacks that we're likely to take on the homeland and future soldiers that are going to have to go back to deal with this. Nyhetschefen för AP som bevakade Afghanistan säger att USA:s strategi förändrades med tiden och blev irrationell. Hon berättade att det från början inte var nationsbyggande men att det sedan blev det. Sedan började tyskarna träna de afghanska styrkorna och sedan gjorde USA det. And I think a big thing for Afghanistan and its trajectory was also going the Iraq War, because that certainly the attention then was drawn away and Afghanistan was largely handed over to the Northern Alliance people to run in any way they saw fit, which then brought in that corruption.
Den nationella säkerhetsrådgivaren Jake Sullivan säger att det finns två sätt att få ut de 100-200 amerikaner som fortfarande är kvar i Afghanistan, med flyg och landtransporter. Sullivan säger att USA samarbetar med grannländerna för att organisera människorna vid gränsen så att de får ut dem ur Afghanistan på ett säkert sätt. Talibanerna tjänar pengar från kriminella aktiviteter såsom utpressning, kidnappning mot lösensumma och så vidare, enligt en FN-rapport. Samtidigt som den avslöjar att droghandeln är deras huvudsakliga inkomstkälla, främst opium. FN uppger att talibanerna är beroende av narkotikahandel för att tjäna pengar och att opium är deras huvudsakliga källa när det gäller att finansiera rörelsen. The Taliban never say anything to us and they're happy with us because they gather money from the farmers for the opium. Enligt FN står Afghanistan för ungefär 80% av världens opium- och heroinproduktion. En beräkning av FN uppskattar att talibanerna tjänade så mycket som 460 miljoner dollar på vallmoskördar år 2020. There's different Taliban factions and the different factions engage in the drug trade in different ways. In most areas the Taliban will collect tax off of poppy that is grown. They will also tax the drug labs that are operating. Gretchen Peters är författare till boken Seeds of Terror: How Drugs, Thugs and Crime Are Reshaping the Afghan War. Hon säger att det finns bevis för att talibanerna exporterar droger allt längre bort utanför Afghanistan, medan för 10 år sedan tog all droghandel plats i Afghanistan och Pakistan. Enligt henne kommer det att bli ännu värre. The Taliban now has institutions of the state that it can use to support its drug trafficking activities, whether it's road runways, airplanes, customs records, banks. This is going to make it a lot easier for the Taliban to move drugs. FN uppskattar att landet har producerat mellan 5400 till 7200 ton opium under 2020. Då har alla regioner utom en utökat sin produktion. Experterna förväntar sig att produktionen ska öka ytterligare eftersom deras alternativa inkomstkällor är begränsade. Vita huset säger att man noga följer hoten från en IS-gren i Afghanistan som kallas ISIS-K. K står för Khorasan, ett område runt gränsen mellan Afghanistan och Pakistan. ISIS-K påstår sig vara en gren av terrorgruppen IS som fick makten i Syrien och Irak för 7 år sedan. Experter säger att ISIS-K, som består av ett antal veteranjihadister från Syrien och andra platser, har förlorat mark och manskap sedan 2018, men är fortfarande verksamma i östra Afghanistan och har bildat celler i Kabul. Enligt en FN-rapport tros det ha totalt mellan 1500 och 2200 stridande i Afghanistan. A lot of these are former Taliban who slapped on the ISIS patch in order to sort of make themselves the biggest baddest guys on the block. Men ISIS-K är nu talibanernas svurna fiende. The Taliban are fighting them. Really, you know, it's local rivalries. Varför har de här två ökända terrorgrupperna vänt sig mot varandra? For a number of reasons, those range from ideological to political to military. Frankly, ISIS doesn't believe in a political agenda. ISIS believes that only God can rule. And even though the Taliban is attempting to establish an Islamic emirate, that's not enough for ISIS. ISIS is a bit more hardcore. Så hardcore enligt analytiken Colin Clark att ISIS-K verkar vara ännu mer drakonisk än talibanerna. Han säger att i områden som de kontrollerar inför de hårda sharia-lagar, avrättar civila och andra som de misstänker är spioner. They want to attract and recruit the most ardent sociopaths in the country, and their calling card is this rapacious and wanton violence against anyone that stands in their way. That actually helps them bring in other fighters into the organization that have a similar mindset. Några av dessa krigare kommer från afghanska fängelser.
ISIS-K har genomfört flera förödande självmordsbombningar i Afghanistan de senaste åren, inklusive en attack mot en skola för flickor i våras, som enligt Pentagons bedömning dödade minst 68 personer, de flesta av dem flickor. Det kinesiska kommunistpartiet KKP slår tillbaka mot en malaysisk sångare efter att han gjort ett inlägg på nätet där han hånar regimens auktoritära styre och jämför det med talibanerna. Ett inlägg på sociala medier med titeln 8 tips för talibanerna uppmärksammades i Kina förra veckan den 20 augusti. Författaren av inlägget, en malaysisk sångare, Huang Minji, tycks göra narr av den kinesiska regimens totalitära styre och jämför det med talibanernas. Men det dröjde inte länge förrän de kinesiska myndigheterna lade märke till det. De stängde snabbt av hans konto på Weibo, en populär kinesisk social plattform. Inlägget skämtade om vad talibanerna måste göra för att hålla makten i Afghanistan. De föreslagna punkterna stämde exakt överens med Pekings taktik för att behålla kontrollen i Kina. Inlägget föreslog att talibanerna först skulle blockera utländska webbplatser, såsom Facebook, YouTube och Google. Därefter rekommenderas det att sätta upp talibanstyrda nyhetssajter och sociala medieappar. På så sätt kan medborgarna endast ha tillgång till nyheter som talibanerna själva producerar, utan information eller påverkan utifrån. Inlägget föreslår också ironiskt att man inrättar koncentrationsläger och svarta fängelser. Dessa förslag påminner mycket om den kinesiska regimens strategier som har varit verksamma i åratal. Från dess brandvägg för internetcensur, dess förföljelse av samvetsfångar till dess förtryck av etniska minoriteter i Kinas nordvästra Xinjiang-provins. Men inlägget slutar inte där. Därefter säger det att talibanerna bör skapa en gigantisk staty av sin ledare och placera den vid portarna till presidentpalatset. Dessutom ska man sätta upp slagord på gatorna och hjärntvätta studenter i skolorna. Under Kinas kulturrevolution på 60-talet skapade myndigheterna en oändlig ström av propagandaslagord. Samtidigt fanns det en riksomfattande trend i Kina att bygga statyer som avgudade den tidigare kommunistledaren Mao Zedong. Dessutom rekommenderar inlägget att talibanerna uppmanar medborgarna att angripa kritik mot myndigheter online. Detta påminner mycket om Kinas så kallade 50-cents-armé, vilket är en grupp av internetanvändare som är uppbackade av staten och är betald för att berömma Peking och dess politik på nätet. Samtidigt attackerar de alla som ifrågasätter eller kritiserar regimen. Vad mer behöver talibanerna göra? Enligt inlägget bör de betala utlänningar för att sjunga patriotiska sånger om Afghanistan och göra patriotiska filmer. Samtidigt har de två filmerna Wolf Warrior 2 och Operation Red Sea i Kina som intagit landets biografer de senaste åren fått stor uppmärksamhet på sociala medier. Mitt under kaoset i Afghanistan blir historien om en före detta afghansk tjänsteman viral. Efter att ha lämnat sin post började den tidigare ministern sitt nya jobb som cykelbud i Tyskland. I sin orangea uniform är den här kuriren redo för sitt kvällspass i den tyska staden Leipzig. Innan dess tjänstgjorde han som kommunikationsminister i Afghanistan. I was in before minister still serving people and now I'm a Lefrando career driving Lefrando's services to people still is a serving people. 49-åringen flyttade till Tyskland i september förra året. Han har examen i IT och telekommunikation. Men utan att tala tyska var hans chanser att få ett relevant jobb väldigt små. I could have been one of the corrupt minister could have made millions of dollars and would have bought buildings here, hotels here like or in Dubai and other part and I wouldn't even needed to work. But I'm proud that my soul is happy and I have nothing to be feeling guilty. Efter att talibanerna tagit kontroll över Afghanistan började afghanerna fly till Tyskland och söka asyl. Den tidigare ministern säger att afghanerna inte vill slåss mer. Afghans are tired of war. So as the military, 20 years they fought along the international community with this endless war.
Han tjänstgjorde i den afghanska regeringen i 2 år innan han lämnade sin post 2018. En olympisk idrottares osjälviska handling för att hjälpa en ung pojke går inte obemärkt förbi. Den polska spjutkastaren Maria Andrzejczyk skrev på sociala medier att hon hört talas om ett barn som behövde en livräddande hjärtoperation och behövde hjälp. Spjutkastaren skrev att hon auktionerade ut sin silvermedalj från de olympiska spelen i Tokyo. En polsk stormarknadskedja, Zobka, vann auktionen med ett bud på över 1 miljon svenska kronor. Pengarna kommer att göra det möjligt för pojken att opereras vid Stanford University Medical Center i USA. Som om det inte var nog så bestämde sig stormarknaden för att ge tillbaka medaljen till spjutkastaren och donerade istället hela beloppet för pojkens sak. En österrikisk mountainbike-cyklist gör ett högflygande trick under ett stort sportevenemang i Tyskland. Det komplicerade tricket sägs vara världens första. Tricket front flip heel clicker innebär att man gör en framåtvänd flip samtidigt som man skjuter benen framåt på framsidan av cykeln för att klicka i med hälarna innan man drar tillbaka dem och hittar pedalerna och sätter landningen. Russo och hans lag utbröt i triumf så snart han lyckades genomföra det djärva tricket. My day was absolutely crazy. First off, we had a beautiful sunrise session here in the big old quarry in Birkenfeld, Germany. And afterwards in the evening, I was super, super happy and glad to land my first ever front flip heel clicker. It's actually a world's first trick, so I'm super pumped for it and can't believe it, to be honest. Österrikaren genomförde tricket på en 4,8 meter lång ramp, den största rampen på Audi 9s tävlingsområde i sydvästra Tyskland. För att komplicera saker och ting ytterligare gjorde Russo tricket på en downhill mountainbike som är tyngre än en hardtail mountainbike. Audi 9s mountainbike 2021 pågick mellan den 24 augusti till den 28 augusti. En grupp på 8 ukrainska styrkelyftare satte ett nationellt rekord genom att dra världens största och tyngsta flygplan. En representant för Ukrainas nationella rekordbok säger att det kommer att ansöka om Guinness-rekordet. Planet är en Antonov 225, även känd som Mira. Det är världens största och tyngsta fraktflygplan. Det finns bara en fungerande Mira. Det kan transportera upp till 250 ton och flyga upp till 4000 kilometer. Mira byggdes i Sovjetunionen 1988 och utvecklades för att transportera den sovjetiska rymdfärjan Buran eller andra tunga komponenter. I samband med Sovjetunionens sammanbrott lades Buran-projektet ned och planet lämnades kvar på det självständiga Ukrainas territorium. Världens största träfartyg har lagt till i Stockholm och hon förbereder sig för att ta sig ut på öppet hav. Det kommer att bli många stopp på vägen fram till slutdestinationen Kina. Träfartyget är en kopia i full storlek av ett handelsfartyg som brukade segla på haven på 1600-talet. Hon är nästan identisk med sin föregångare förutom den elektroniska utrustningen som hjälper till med navigeringen. Nu har besättningen genomfört sjöprov med kopian för att göra henne redo för sin avfärd från Sverige till Kina. The ship is actually made for ocean passing and so the ship she's missing the oceans and this is this trip to Stockholm is to prepare us and to work together and I think that has been achieved. När skeppet återvände till sin hemmahamn i Göteborg 1745 gick det på grund och sjönk. Hon hade mer än 130 män ombord, men lyckligtvis överlevde alla. Skeppets vrak upptäcktes 1984 och då väcktes idén om att bygga en kopia. Det 60 meter långa träskeppet är listat som världens största aktiva träfartyg. We do not compromise with the material, so everything is nature fiber. So the ropes are made in hemp and the sails are made in flax. So no synthetic materials and it's the it smells good, it looks good, it feels good. Everything seems so surreal. När skeppet seglar ut kommer det att vara första gången på 6 år. De säger att målet med resan är att främja handelsförbindelser och hållbarhet.
Besättningen planerar att stanna på många platser, däribland London, Aten och Djibouti, innan de seglar genom Suezkanalen för att nå Kina. Tack för att du har tittat och på återseende.